Välkomna på sommargudstjänst. Den här gudstjänsten är för den 13 juni och har som tema kallelse till Guds rike. Jag heter Sven-Inge Karlsson och är med i Frälsningsarmén. Och jag ska leda vår gudstjänst här idag. Jag är med mig Erik Hallåsen från Elimkyrkan. Så han ska tala Guds ord till oss. Och i sommarens samarbete finns också Immanuelkyrkan med. Jag vill börja med att be tillsammans. Gud, jag tackar dig för den här dagen som du har gett oss. Du vet var vi är och hur vi mår. Jag vill be för alla som firar semester och tar chansen att återhämta sig. Jag vill också be för dem som fortfarande arbetar och behöver kraft i sin vardag. Jag ber särskilt för vår sjukvård, för all personal som finns där. Jag ber att de ska finna vila och kraft som de behöver i dessa tider. Jag tackar dig Herre för dessa hjältar och ber att vi ska kunna uppskatta dem på rätt sätt. Och Herre, tack för ditt ord som du har gett oss. Tack Herre för att du vill välsigna Erik som kommer att ta oss med i det här. Tack Herre för var och en som lyssnar. Tack att du känner oss var och en och du vill välsigna oss efter vad vi behöver. Tack Herre. Amen. Jesus hade allas uppmärksamhet på den fina middagsbjudningen. Och gästerna skulle minnas den här bjudningen länge, fast på lite olika sätt. Jesus hade en förmåga att göra saker och säga saker som var till stor glädje, naturligtvis. Men det var också som människor blev upprörda. Och fariserna, som var de religiösa experterna, de reagerade ofta på att Jesus hjälpte människor som farit illa. Och i vers 1 i Lukas 14, och Lukas 14 är det som vi ska läsa helgens text ur, där startade så här som en förklaring. När Jesus en sabbat gick in för att äta hos en av de ledande fariserna, iakttog de honom noga. Och redan där märker vi att det finns en laddning i den här berättelsen. Och nästan omedelbart så skedde ett under. En person blev frisk. Och fariserna reagerade naturligtvis, det var ju sabbat, men de teg, står det.
Och festen fortsatte och Jesus la märke till att människor placerade sig vid de bästa platserna i salen. Och flera ville visa upp sig och verkligen vara nära den här middagsvärden som var känd, som det stod. Och Jesus tog till orda och menade att vi ska sätta oss vid platserna längre ner och låta världen kalla fram dig. Vi ska vara ödmjuka istället för att försöka verka viktiga och umgås med rätt personer. Och Jesus, han var inte klar. Han vände sig till världen, den här kändisfarisén, och talade om för honom att han ska inte bara bjuda människor som kan bjuda tillbaka. Nej, bjud de som inte har råd med den här typen utav tillställningar. De kommer inte bjuda tillbaka, men du som värd, du får tillbaka vid det rättfärdigas uppståndelse, som Jesus säger. Och där gick en utav gästerna in i samtalet. Och nu är vi framme vid helgens text från Lukas kapitel 14 med start ifrån vers 15. En av gästerna som hörde detta sa till honom: salig den som får vara med om måltiden i Guds rike. Jesus svarade: en man skulle ha en fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han sina tjänare att säga till inbjudna: välkomna, allt är färdigt. Men alla hade de någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: jag har köpt en åker och är tvungen att gå och se på den. Förlåt att jag inte kan komma. En annan sa: jag har köpt 5 par oxar och måste ut och se vad de går för. Förlåt att jag inte kan komma. En tredje sa: jag har just gift mig så jag kan inte komma. När tjänaren kom tillbaka och berättade detta greps hans herre av vrede och sa: gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta. Och tjänaren sa: herre, jag har gjort som du befallde, men ännu finns det plats. Då sa mannen till sin tjänare: gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av alla de som först blev bjudna ska få vara med på min fest. Det första som jag tänker på i den här texten, det är hur Jesus använder hans vardag för att berätta om Guds rike. Alla i middagssällskapet hade ju sannolikt varit i samma synagoga och där hade man delat ordet, man hade samtalat om de heliga texterna. Och här vid middagen så skulle ju samtalet kunna handla om lite mer ytliga saker. Men Jesus, han pekar på att det finns ett samband mellan hur vi lever här i den här tillvaron och vår eviga tillvaro hemma hos Gud. Och han har ju uttrycket det rättfärdigas uppståndelse, som Jesus då kallar det. Så till oss som vill dela med oss utav tro, vi får göra som Jesus. Vi får söka öppningar i samtalet där du och jag kan säga några ord om livet med Gud. Och du behöver inte använda uttryck som det rättfärdigas uppståndelse, utan du använder de ord som du är bekväm med. Enkla och vardagliga ord. I den här berättelsen om Guds rike så finns det en tydlig adress till Israels folk, som menar att Guds rike är ju självklart till för dem, men bara för dem. Och här berättar Jesus hur de som blivit inbjudna till festen har tackat nej och att inbjudningen har gått vidare till människor i andra kategorier än det judiska folket. Så det fanns ett budskap där och då. Men de bärande tankarna, de gäller långt utanför den här judiska kontexten. Så först, vad är det som Gud bjuder in oss till? Vad handlar det här om? Jo, han bjuder ju in till en fest. När Jesus ska beskriva Guds rike, himlen, så gör han det med ord och uttryck som har med festlighet att göra.
Alltså bjuder Gud in oss till en tillvaro som är meningsfull och god. Ingen behöver ge upp någonting i det här livet som är bättre än det eviga livet med Gud. Så därför så blir det riktigt sorgligt när den ena efter den andra tackar nej. Den första personen, han hade köpt en åker och ska inspektera den. Och den andra personen hade köpt fem par oxar. Det var vanligt kanske man hade en eller två. Men han har köpt fem par oxar. Och han ska iväg och se vad de går för. Och den tredje är nygift och vill hem till sin fru. Och han som är nygift, han har inte ens tid att be om ursäkt. De andra två gör det, men den tredje personen, han skyndar hem till frun. Två saker märker vi direkt. För det första så var det ju inga ondskefulla saker som hindrade dem från Guds inbjudan. Inga pinsamma synder. Inga moraliska övertramp. Ingen brist på det andliga livet. Det fanns ingen okunnighet inom tro och teologi. Utan vi talar ju om, eller Jesus talar ju om, helt normala och goda saker i livet. Och det här gör det intressant. Livet som pågick var så intensivt och lockande i sig så att det var intressantare än det som Gud hade att erbjuda. Och för det andra så lyser det genom något sorgligt i undanflykterna. För vi har några återkommande uttryck. Den första säger, är tvungen att. Och den andra säger, måste. Och den tredje säger, kan inte. Och du märker det, va? Vad då? Jo, de är ju bundna till något. De är ju tvångsmässigt inkörda i sina olika spår. Och något annat har fyllt deras liv och bestämt deras inriktning i livet. De tror på Gud, men i deras vardag så finns det egentligen inte plats för Gud. Och i vår del av världen så är vi många som kan, ja, men som har råd att lägga till det ena efter det andra i livet. Tempot i tillvaron, det höjs. För allting måste ju betalas. Allting måste underhållas. Och som sagt, inget av det uppräknade är synder i sig. Men ändå så blev åkrar, oxar och nygiftas kärlek det som gjorde att de tackade nej till Gud. Hur menar Jesus? Finns det sånt i ditt och mitt liv som gör att vi inte tackar ja till det som Gud har att erbjuda till oss? Har vi lagt till saker i vår tillvaro som gör att vi indirekt säger som personerna i texten, förlåt, jag kan inte komma, jag har fullt upp. Och problemet som Jesus adresserar är inte så lätt att identifiera eftersom Jesus nämner positiva saker. Det gör det svårt för oss. Jag menar riktiga misstag, synder och elände i våra liv. Det förstår vi ju att det ska vi hålla oss utanför. Men det är i regel inte det sämsta som håller oss borta från Gud. Utan att vi väljer det näst bästa och slukas upp av det. Vi vet vad som är direkt dåligt för oss. Och vi försöker kämpa emot det. Men det goda i livet då? Det som representerades av åker, oxar och nygiftas dragningskraft till varandra. Hur kan de exempel Jesus tar, hur kan det hindra oss människor från att säga ja till Guds inbjudan? Jesus vet hur vi fungerar. Flera av oss känner igen hur det goda i livet liksom trissas upp och lägger sig på en nivå som kräver ansträngning. Och jag frågar, behövs alla
pusselbitarna i livspusslet. Och måste motivet bli så vackert. I dagens bibeltext bjuder Gud oss till något bättre och som inte behöver putsas och underhållas av oss. Jag fick en dråplig påminnelse i förra veckan hur snabbt man kan ändra sitt fokus apropå det här med näst bästa. Jag var frustrerad hela förra veckoslutet för tankarna till den predikan som skulle vara den helgen. Mina tankar ville inte landa. Och det gick ut över Veronica, min fru, förstås, som fått höra att jag minsann måste sätta mig ner med de här bibelorden och med mina tankar och försöka fånga det här. Och på lördagen så var vi i vårt hus i Älgarås och då kom det släktingar på Veronicas sida på besök. Och redan här hörde du lite mellan raderna att det här kan bli komplicerat. Jag var stressad. Så jag försökte ju förstås vara trevlig och Veronica kände sympati med mig. Hon visste att jag hade mycket att göra och att söndagen snart var här. Och i sällskapet så kom det en person som hade köpt en ny bil. En BMW Z4. En sportbil, cabrioletmodellen. Och han frågade om jag ville köra den där bilen. Och plötsligt var det inte några tankar på mina predikoförberedelser. Jag fick nycklarna. Ägaren la i sportläget så motorn svarar på optimerad acceleration och fart. Och jag la i ettan och pressar ner gaspedalen. Känner, du vet, hur ryggen trycks mot sätet. Och motorljudet brutalt. Så växlar jag upp allt eftersom känner vinden. Och uppskattar farten. Så kom jag tillbaka till huset. Och där stod ju Veronica. Med en blick som säger. Hur tänkte du nu, Erik? Hade inte vi bråttom alldeles nyss? Men nu är jag uppslukad av det här. Och det riktigt sköna nu är att våra barn vill åka. Och det ryms ju bara en person i taget i den här bilen. Och jag var inte svårövertalad nu. Det är klart att barnen ska få åka. Sa jag. En i taget. Vad bra att vi har många barn. Så det blev flera snabba accelerationer och tillfällen för skön kurvtagning och fartkänsla. Och det här är ju ingen illustration på att tacka nej till Guds rike. Det är att ta den här bilden alldeles för långt. Men för mig blev det en komisk påminnelse om hur snabbt jag ändrade mig i tanken. Och hur uppslukad jag blev utav livets goda. Så att allt annat fick vara. Och du får göra vad du vill med den berättelsen. Nu ska vi sammanfatta den här predikan och avsluta. Hur kan vi sortera bort det som gör att vi tackar nej till Gud? De tre personernas uttryck hjälper oss. Tvungen att, måste och kan inte. Och när vi börjar tänka och tala på det sättet, då har vi anledning att låta Jesus Kristus få röra vid våra hjärtan och förvandla oss så att vi lär oss lyssna till Gud när han bjuder oss in i hans rike. Och det bästa livet, livet med Gud, både här och i evigheten, det är inte långt bort. Vi får lämna de här tre personernas attityder i texten och slippa bli uppslukade av det näst bästa. Vi får lägga bort tanken att jag är tvungen att, alla måsten, alla kan inte. Guds inbjudan till sig själv, den är inte snäv, utan den får vi del utav allihop. Idag den 13 juni så gäller den fortfarande. Och den sträcker sig ut, läste vi, till nya sorters människor. Och på grund av hans nåd så får vi säga vårt ja till Gud. Så det väntar en fest och vi är bjudna. Vi får tacka ja till livet med och hos Gud. Och låt oss göra som Jesus. Låt oss berätta om det. Thank you.
Tack Erik för hälsningen ifrån Guds ord, och jag hoppas att vi ska kunna ta till oss det som är det viktigaste i livet, i Guds rike. Om du ber med oss till avslutningen här stunden, och sen så ber vi välsignelsen tillsammans. Mm. Jag ber en bön här som Bo Hjärts har författat. Låt oss be. Kära himmelske Fader, jag tackar dig för den stora glädjefesten och för att du har bjudit oss alla till den. Jag tackar dig för att du ville dela med dig av lyckan att vara till, och för att du ville låta oss få vara med i den aldrig svikande glädje som fyller allting i din närhet. Förlåt oss vår klentro, våra ängsliga beräkningar, vår småsnåla undran om det verkligen kan löna sig. Låt oss se en skymt av dig själv, så att vi alla förstår att det bara finns en verklig mening i tillvaron, bara en sak som verkligen är värd att äga och uppleva, och det är att få vara med dig. Tack för att du bjuder oss den glädjen. Tack Herre för att vi alla får komma. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giva oss frid. I Guds Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.